50 kilo. Ja, så mycket svamp hittade Jakob och Veronica Ottosson i Orust när de var ute i skogen i fredags. Alltså, inte för att skryta eller så, men vi plockar ju ändå en 25 kilo varje gång vi är ute. Men detta var ju över förväntan alltså. Ja, de 50 kilorna var inte ens ett heldagsprojekt. Paret plockade den enorma svampmängden på ungefär 4,5 timmar då de hade barnpassning. Vi snackade lite om det. Alltså, det hade inte varit något problem att komma upp i 80 kilo på en dag, om man säger så. Nu hade vi bara 4,5 timmar på oss. Så hade vi varit ute från morgon till kväll. Jag vågar inte ens gissa på hur mycket det hade blivit om man träffar rätt. Det gäller att träffa rätt runder också, att jag planerar bra innan jag går ut. Nu till helgen är det dags igen, men det blir inga 50 kilo. Nu är jag ensam, så att nu blir det kanske 20 då. Men vad gör man ens med så mycket svamp? Hälften ungefär säljer vi till privatpersoner. Jag brukar sälja, jag tar 100 kronor kilo. Jag brukar väl sälja kanske 100 kilo per år. Och resten hamnar i frysen. Jag menar, vem älskar inte en kantarelltoast på vintern? Det är ju det bästa som finns. Och för de av oss som aldrig lyckas hitta ens en enda liten kantarell har Jakob ett tips. Och ju längre in man kommer, alltså, desto bättre är det. Så mitt tips är väl att våga gå längre in i skogen än vad många gör. För att kommer du där ingen har varit, så där kommer de här mäktiga ställena.